Gunhild. Hej Ella. Jo, nu är det bra, men vet du vad som hände när du hade gått? Nej. Nej, men jag satt ju kvar där på kaféet och tog en påtår. Och fram kommer en fisförnäm kärring i päls. Ja, hon undrar vad klockan var. Med en sån päls så tycker mamma skulle ha råd med en egen klocka. Nej, men tror du inte att jag spiller en hel kopp kaffe över hennes päls? Detta ska stå dig dyrt. Jaha, där gick vår semesterkassa, tänkte jag. Ja, men hennes päls och vår ekonomi spelar inte i samma division, om man säger så. Ja. Se dig för! Är du blind eller? Ja, det är jag, sa jag. Jo, det är sant. Nej, men då lät ju annorlunda, förstår du. Nej, men förlåt mig. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Förlåt mig, det var inte meningen att skrämmas. Jag står här borta. Det var mig ni spillde kaffe på förut. Ja, jag ville bara ännu en gång be om ursäkt för att jag skällde så på er. Jag kunde ju inte veta att ni var blind. Nej, det är ju inte lätt att se. Så ni har lite humor i alla fall. Det var roligt att höra. Är allting bra nu? Nej, jag ser fortfarande ingenting. Lite humor igen, tror jag. Nej, jag menar, godtar ni min ursäkt? Jaha då. Ja. Ni vill sätta er ner. Men tillåt då mig att vara en liten smula behjälplig. Ni står vid bordet nu. Jaha. Ja. Så. Och så, ja. Ja. Bor ni här alldeles ensam? Nej, jag bor här med min man. Åh, är han också synsvag? Hur så? Ja, men som här ser det ut. Herregud, huset är ju inte ens färdigt. Milda makter, vilka gräsliga gardiner människan har. Ja, det är ju tur hon slipper se eländet, den lilla stackaren. Men såna underbara växter ni har, vad är det för sorter? Ja, där har vi pioner, där borta växer en cypress. Känner jag på lukten? Jaha, ja. Men pionerna ser allt lite hängiga ut. Gör de det? Ja, ni förstår, ni måste sjunga för blommorna. Sjunga? Ja, växter, de älskar musik. Visste ni inte det? Där dog det ogräset. Innan! Innan jag går, jag brukar aldrig ge några allmosor. Jag tycker det är bättre att folk klarar sig på sin egen hand. Men jag tänkte göra ett litet undantag för att göra er tillvaro lite drägligare. Se så, en hel 2 krona. Och tack snälla frun, nu har vi råd att fira jul i år också. Åh, så bra! Får jag känna på ert ansikte? Ja, självfallet. Ja, här lilla vän. Jaha, vad gör ni? Oh, jag känner att ni är en väldigt god människa och mycket vacker. Åh, känns det så tydligt ända upp i ansiktet? Jag är så glad att jag har kunnat hjälpa till. Adjö! Adjö. Den stackars arma lilla blinda människan. Adjö med sig. Ella. Det var hon! Kärringen i päls! Jag fattar inte hur hon hittade hit. Jag försökte inte mörda henne. Nej, hon sjöng. Ruben? Nej, han får inte veta någonting om detta.
Hej. Hej. Är du redan hemma? Jag tyckte det var konstigt att radion stod på. Eller har du inte varit på jobbet idag heller? Vem var det som ringde? Stoppa ner skjortan. Får jag lov till en dans? Tutti frutti, tutti frutti, tutti frutti, tutti frutti, tutti frutti, tutti frutti, tutti frutti. Vad är det med dig? Jag är väldigt, väldigt glad. Så lät det inte igår. Kan du inte försöka komma överens med din nya chef? Direktör Bergström, den idioten, han uppskattar inte mina råd och förslag på förbättringar. Kortare arbetstid och längre matrast. Jo, till exempel. Och varför kan inte jag få ett sånt där litet kontor? Du jobbar på brädgården med att bära plank. Ja, då kunde jag åtminstone få en liten god läderstol och sätta i. Felet med dig är att du är lat. Lat? Ska en intelligent människa som jag slösa bort sitt liv med att sortera brädor på brädgården? En människa som du borde vara glad att hon har arbete överhuvudtaget. Du har inte varit på jobbet idag. Och du var inte på jobbet igår heller. För jag jobbar hemifrån. Bär du brädor hemifrån? Nej, jag har inte varit på jobbet på 2 dagar, för jag behöver inte. Du måste jobba. Ja, men jag passar helt enkelt inte som sågverksarbetare. Och därför, Gunhild, har det skett vissa förändringar idag som gör mig väldigt, väldigt glad. Vill du veta vad det är? Ja. Och sen vill jag veta hur det går med vår resa till Danmark, som du har lovat mig. En resa till ett Danmark, Gunhild. Vi har råd att ta hit Danmark om det skulle vara så. Vad pratar du om? Det har hänt någonting fantastiskt. Titta på mig. Ser du någonting speciellt? Nej, tyvärr. Jo. Du ser en affärsman. Åh, herregud, vad har du gjort? Då får du blunda, jag ska hämta grejerna, de kom nyss. Jag tar det. Ja. Ska du inte hämta det? Gunhild? Hej Ella. Nej, jag var tvungen att lägga på. För jag kan inte prata nu för Ruben är hemma. Hej. Vem var det? Ella. Ella? Du ska inte lura i mig att du pratar med Ella i bara 10 sekunder. Era snittsamtal ligger på över en hel timme. Det var Ella. Vad är det du ska visa? Ja, då får du blunda, blunda. Ja, nu får du titta. Eldrivna rullskridskor! Detta är otroligt. Ja! Jag visste att du skulle tycka om dem. En sån här chans, Gunhild, får man bara en gång i livet. Du förstår, jag sprang på en uppfinnare nere på torget som visar mig de här. Och han är ju mer en uppfinnare, och inte som jag, en affärsman. Så jag köpte hela lasten av honom för ett vrakpris. Har du köpt en låddrivna rullskridsko? En låda? Det står 300 tenier på gården. Slösa pengar på det där? Är du inte klok? Ja, det var en dum fråga. Gunhild, det har inte slösats. Här har investerats. Detta är min livs bästa affär. Nej, Ruben. För det var när du köpte en cykel tillverkad av returpapper. Ja. Och det hade fungerat alldeles utmärkt om det inte hade börjat regna. Kondomer med ljud? Ja. Vad var det för fel på dem nu då? Hur tänd blev jag när du låg och skrek? Hör, Gunhild, den låter. Men vad är det för fel på eldrivna rullskridskor då? De har sladd. Ja, men det är klart de har sladd. De går ju på el. De går ju på el. Ja, visst. Men de här kommer du högst 2 meter.
Gunhild, lilla Gunhild. Har du aldrig hört talas om förlängningssladd? Vad gör det när proppen har gått? Förstår du inte att du har blivit lurad? Lurad? Nej, det har jag inte. För han lovar mig pengarna tillbaka ifall jag skulle ångra mig. Du får väl aldrig tag i honom, begriper du väl? Alltså inte det. Om titta här då. Om titta här, Gunhild lilla. Hans visitkort. Varsågod. Ja, det var ju bra gjort av dig att du tog hans visitkort. Ja, nu ser vi att han heter Kalle Karlsson. Ja, inte med det. Hans telefonnummer, har du det? Ja, och det går till fröken Ur. Ja. Va? Fast de kanske är gifta. Men då skulle hon ju heta fru Ur, eller hur Ruben? Hur mycket pengar har du betalt till den där figuren? Menar du hur mycket? Ja. I kronor? I kronor. Menar du svenska kronor? Ja. Det är inte så mycket. 2 kronor, 1000. 2000 kronor? Gunnar, vi kommer få tillbaka pengarna flera Var gånger. Var fick du tag i de pengarna? Jag hittar dem. Och var hittar du dem? Där de fanns. Och var fanns de? På vårt sparkonto. Vad gör du, Gunhild? Titta mig i spegeln. Ja, men du är ju jättevacker. Jag vill se hur den människan ser ut som gifter sig med en sån idiot som du. Nu ser du till att rädda vår semester och sen går du tillbaks till jobbet. Annars så stoppa ner skjortan. Vem var det som ringde? Ja, det är märkligt att en vuxen kar inte ska kunna gå och köpa ett par eldrivna rullskridskor för en struntsumma utan att få en massa ovett. Här kommer jag! Pappa! Nu blev du överraskad! Alltså? Ja, att jag kom idag. Men du kommer la varje dag då, Gotto? Ja, men idag kommer jag inte. För vet du vad jag har? Min tidning, hoppas jag. Nej, jag har semester. Det trodde du inte. Hur ska jag nu få min post då? Jag har en vikarie. Fritjof. Fritjof? Var kommer han ifrån? Fängelset. Ja, det är. Han har sonat sina brott så han är fisk. Vad är det han har gjort? Nej, vet jag inte. Men han är inte så duktig på att dela ut post. Han hittar inte. Han springer bara unt. Posten måste komma i tid, det är viktigt. Ja, men det kanske inte är så lätt så där i början. Ja, han har inget lokalt sinne. Igår var han inne i Lisbeth och Lennarts hus i över 2 timmar. 2 timmar? Han hittar inte ut. Så. Kunde han hjälpa honom då? Hjälpa? Ja, så nej, de är inte hemma. De är på semester, precis som Dag Otto. Semester? Ja. Alltså, ja, vi ska också på semester. Så det är så. Today? Ja. Ja. Då, Dag Otto, då ska vi på någonting man kan kalla en resa. Ja, vad då hem? Ja, det kan du aldrig gissa. Men så håll i det nu. Ja. Gunhild och jag, vi ska på semester till Danmark! Danmark! Ja. Det var inte närmaste vägen. Dag Otto ska också ut och resa. Så vart då? Till Slöinge då eller? Nej, det heter Mallorca. Jaså, Mallorca? Ja. Hej, ska du till Mallorca? Ja.
Det tror jag inte ett ögonblick på. Det tror jag ett ögonblick på. Vem har råd att åka till Mallorca? Dag Otto. Jag vann en ESA på ett sånt där eselotteri. Köpte en lott, vann en ESA. Jo, det är Lisbeth och Lennart också. Lisbeth och Lennart? Oh. Men de har väl aldrig varit och rest? Det är deras första ESA någonsin. De köpte också en lott till Fitchoff och vann en ESA. Så du har vunnit en resa till Mallorca? Jeps. Detta är ju inte en vecka då, eller? Hur visste du det? Har du också vunnit? Nej, det har jag inte. Ja, men köp en resa dit då. Köpa resa till Mallorca. Vem har råd att köpa en resa med tucket sketjobb och en tucken sketchef? Har du träffat den nya chefen förresten? Direktör Bergström? Nej. Jag var glad för det. Efter 2 dagar så kommer han in till mig och påstår att jag är lat. Efter 2 dagar? Ja, har du hört? Det hade jag räknat ut efter 1 dag. Vad gör du här då, Otto? Hade inte du semester, sa du? Jo, jag tänkte bara fråga om ni ville önska mig en trevlig ESA. Ska den där till Mallorca? Livet är bra orättvist. Vad är detta för något? Har Fitchoff redan varit här med paket? Vad är detta då, Otto? Detta är eldrivna rullskridskor. En kanonidé. Eldrivna rullskridskor, ja! Jag har tänkt att satsa på det nu. Det är ju modernt med idrott. Jaha, finns det en sån sport? Vadå? Bandy för lama. Marknaden fullkomligen skriker efter dem. Jag tror att marknaden skriker av skatt. Dag Otto, vill du skaffa vara den första som åker på dem? Jag? Vill du det? Jag kan skaffa åka först. Så spännande. Jag har aldrig kört dem. Ska du bara sätta i kontakten så får ström till botten. Så, nu så, varsågod. Jag håller här så inte barkar och ska jag ha? Högerfoten där. Ja, ska jag. Titta, den passar. Ja, perfekt. Och här, Dag Otto, här har du en akapparat. Nej, det är ingen akapparat. Det är strömbrytaren. Ja. Du trycker på den och då barkar det. Jag säger åk. Ja. Då trycker du på den. Jag måste ställa mig på behörigt avstånd så det inte blir olyckligt. Ja. Det kan du inte stå på grip. Vänta, jag har ingen hjälm. Jag får försöka lösa. Är du beredd att gå så? Jag tror att det är bäst att jag ställer mig i sån aketställning. Bra. Ja, då räknar jag ner. Ja. 3, 2. Men det är inte så långt. Alltså, Dag Otto vill åka långt. Då ska Dag Otto få åka långt. För här finns det resurser. Förlängningssladd. Ja. Gunhild, förlängningssladd. Hör inte hon ändå också. Nu ska vi se. Nu ska vi åka lite. Så, nu är det min tur, Dag Otto. Nu är det bäst att jag åker nu när det är långdistans på gång. Ja. Jag har inga smörgåsar med mig. Nej, precis. Så. Är du redo, Dag Otto? Den backar inte, va? Nej, det tror jag inte. Det är bara rätt fram. Ullared, nästa! Vad här var ju detta. Jag fungerar ju nyss. Ja, det... Uben? Jag tror att din affärsidé gick upp i ut. Sluta retas. Jag retas inte! Jag försöker bara vara lite rolig. Nej, plikten kallar. Plikten hade inte du semester, sa du? Jo, jag ska snart till Mallorca. Bauna sia! Var är tidningen? Dag Otto har semester. Ha. Vad gjorde han här då? Jag vet inte. Ruben, hur har du tänkt att vi ska komma till Danmark på semester nu? Ska vi åka på dina rullskridskor eller?
med en 40 mil lång förlängningssladd. Gunhild, jag anar ju detta. Det är ju inte, litar du inte på mig? Behöver jag svara? Men Gunhild. Och du har inte sagt när du får din semester? Det får jag snart reda på. Snart? Ja. Vi är mitt i sommaren. Jag har lämnat in en ansökan. Jag har bara inte fått svar än. Jag ligger 19 veckor bak på semesterschemat. 19 veckor? Jo. Det kallas inte semester. Det kallas förtidspension. Och det kan jag säga dig, att är det så att du har strulat till det så att du inte ens får semester, då lämnar jag dig och detta huset för gott. Denna gången är det allvar. Stoppa ner skjortan. Kommer den idioten direktör Bergström! Vad roligt! Hur står det till? Olsson. Ha? Jag har varit din chef i en vecka. Osh, vad tiden går. Jag måste säga att jag tycker att du är helt otrolig. Tack. Ja, man gör så gott man kan. Ja, det är möjligt. Men i ditt fall så hjälper inte det. Första dagen kommer du in på mitt kontor och sitter sönder min läderfåtölj. Andra dagen så använder du min toalett utan att spola. Och så föreslår du att alla anställda ska få gå hem när de själva vill. Tredje dagen så kommer du inte alls. Vad är du för en människa egentligen? Jag fyller 41 till hösten. Inte nog med det. I morse så får jag den här semesteransökan i min hand. Det var bra att den kom fram. Ja, jag tycker nog inte det, för något så enastående korkat har jag aldrig läst i hela mitt liv. Du ligger 19 semesterveckor back och ändå skriver du: ansöker högfraktningsfullt. Om 8 veckors extra semester för att vila upp mig, eftersom jag till hösten funderar på att skaffa tv. Ja, det lät ju bättre när jag kom på det. Vila upp mig? Ja. Du gör ju inget annat än att vila. Jaha, vem har sagt det? Ja, det säger alla på sågen. Det säger hela samhället. Det här, det är ingen semesteransökan. Det är en förolämpning mot min intelligens. Så därför får du ingen semester överhuvudtaget. Ja, men då har jag skrivit lite längre ner att om semester inte beviljas så tänkte jag ansöka om lite förskott på pensionen. Ja, ett år kanske. Kan man få fullt betalt, tror du? På måndag så går dina arbetskamrater på semester. Då ska du städa hela sågen kemiskt ren från alla sågspån. Förstått? Vem var det? Direktör Bergström, min nya chef. Ja, men han såg väl trevlig ut. Trevlig, är du blind eller? Vem har sagt det? Eller stoppa ner skjortan. Sa han någonting om din semester? Hopp, jag får ingen. Va? Ja, men jag ger inte upp. Jag ger inte upp. Vi bjuder hit Bergström på ett glas vin. Men han älskar vin, och vi har ju en flaska dyrt rött vin som vi fick när vi gifte oss. Det kommer imponera på honom. Ruben. Bra idé. Det är bättre att du pratar med honom. Man charmar honom lite, men han är svag för fruntimmen, förstår du? Jag ser nog hur han tittar på Turid på jobbet. Norska? Ja. Är han inte gift? Jag vet inte, vad spelar det för roll? Att man är intresserad av andra damer när man är gift. Du måste hjälpa mig. Jag klarar mig inte utan det vet du. Hur dum är jag som hjälper dig gång på gång? Gunhild, älskade. Ja, jag måste ringa nu. För att på måndag då åker han på konferens. Så att det måste ske nu. Nu sker det. Nu är det på väg att ske. Nu sker det. Jag har en obehaglig känsla som säger mig att detta är meningslöst. Gunhild, du går från klarhet till klarhet. En bra idé. Det är bättre att du pratar med honom. Jag ringde honom igår och det gjorde så jädra ont i örat. Så.
Nej, men han har väl inte hunnit tillbaka till jobbet än? Joho då, det tar bara 2 minuter. Med bil. Jobbar chefer också på lördagar? Ja, han och Turit brukar jobba över. Det känns inte bra. Gunhild, jag stöttar det. Det låter du bli. Ja, det gör jag inte det. Ja, god dag. Jag söker direktör Bergström. Han kom precis in, ja. Då väntar jag. Var det Turit som svarade? Ja, det var hon norsken. Det är Turit. Vad gör hon i Sverige egentligen? Ja, jag vet inte. Hon tjänar alla bättre här. Den norska kronan är ju inget värd. Nej. Och så har vi ju Melodiradion. Mm. Det har de inte i Norge, så det kan vara det med som bra. Ja, med henne skulle man vilja dansa. Vad sa du? Det är tur att hon inte är danska. För de... Ja, de pratar så otydligt. Peskeflö. Du, om du så mycket som tittar åt den där lilla norskan så kan jag berätta för dig var du kan stoppa dina rullskridskor. Ja, nej. Ja, god dag. Mitt namn är Gunhild Olsson och jag är gift med Ruben Olsson. Nej, lägg inte på. Nej, jag ringer för att be om ursäkt för min man. Inte lätt. Nej. Nej, men jag tänkte om direktör Bergström skulle vilja komma hit på ett glas vin så kan ju vi två prata om saken. Ruben är hemma, ja. Då går det inte. Nej, men direktör Bergström behöver bara prata med mig för Ruben, han är inne i en svår period just nu så att jag kan låsa in honom. Oh, tack snälla. Jaha, oj. Men, ja, nej. Ja, välkommen då, tack. Han kommer med en gång. Ja! Jag förstår inte hur en människa kan hata en annan människa så mycket. Jag hatar inte honom så mycket. Jag pratar inte om dig. Detta känns bra, Gunnar. Detta känns bra. Det här kommer fungera. Så du... Varför gör jag detta? Är jag i helvetet? Det är honom jag är gift med. Då är jag det. Pum, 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 pum. Chippevip! Chippevip! Oh, var det spanska? Nej, det tror jag inte. Det tror jag. Chippevip! Det var det. Uben? Ja, men. Kan du hjälpa mig med en sak? Ja, vadå? Vilken färg ska jag ha på mina badbyxor? Gröna eller öda? Det är nog bäst att du provar dem. Nej, det behövs inte. Det behöver jag inte. De här gröna, de har jag lånat av Ickard. Jaså? Och de här öda har jag också lånat av Ickard. Vi har samma höftmått. Jaha. Ja. Vad tycker du? Jag har inte tid med tucket nu för jag håller på och sliter här borta. Men eftersom du frågar så kan jag säga att jag tycker faktiskt bäst om blå. Blå? Nej, det hade han inga. Han hade Åsa. Så fula! Åsa med små pickar på benen. Och en stor pick här fram. Nej, men inte dessa. Jag vet. Nej, men nytta gott då. Ta de som du tycker är snyggast. Ja. Då tar jag de öda. Fina. Tack för hjälpen, Uben. Lite så. Tänk att en människa har så små bekymmer. Ja, det var en liten sak till. Skulle du kunna tänka dig att smörja kedjan på min postarcykel medan jag är på semester? Smörja kedja? Ja, så att den inte ostar. Ja, men om du inte cyklar på den så behöver du inte smörja den. Tror du det? Nej. Ja, då får jag be Icke att cykla på den. Gunhild. Nu låter du mig sköta detta. Ja, jag skärper mig. Och du lämnar oss i fred. Ja då. Ja, vinet, ja just det. Tordifrodi. Han kommer, Gunhild, han kommer! Din fru ville tala med mig. Vem är det? Det är min fru. Ja, men då får jag prata med henne då. Gå och hämta din fru nu. Jag tyckte väl att detta stället verkade bekant.
Jag har varit här tidigare idag. Här? Gunhild! Jag kommer! Vad gjorde du här? Det var verkligen trevligt att ni kunde komma hit. Ja, det tycker du inte alls. Var är hon någonstans? Här! Är din fru blind? Jag är mer osynlig tycker jag. Blind? Är jag så ful? Gunhild! Men var är hon? Ja, men det är klart hon ska ju måla och spackla sig. Det är typiskt käringer. Vad för något? Nej, inte du. Det hjälper inte. Det är för sent. Gunhild! Är hon blind? Vad pratar hon om? Ruben, kan du komma lite? Ja, ni får ursäkta mig en liten stund. Jag måste tyvärr lämna er. Så tråkigt. Du förstår, jag har varit här tidigare i morse. Jag träffade nämligen en dam som förmodligen är hans fru. Och hon... Ursäkta mig, men hon vill att ni går in till henne. Så att den här vägen, om jag får be genom dörren, våra brud... Nej. Vi får nå oss bäst vi kan. Hej. Oh, spelar ni sketgubbe? Va? Eller du kanske tycker det räcker med att du är gift med en. Om din fru vill tala med mig så får hon komma nu. Ja. Vet du att hans fru är blind? Nej, men det måste väl vara skönt för henne att slippa se honom. Men han verkade ju förvånad. Han borde väl veta att hon är blind. Nej, jag är inte så säker på det. Direktör Bergström. Fru Bergström. Ja, min... Det verkar som om min fru har fått en släng av allergi i sin migrän. Så vi får väl helt enkelt höra oss en annan gång. Eller om vi kan komma till er ikväll. Kanske. Nu går vi. Vet du om att din fru är blind? Blind? Olsson, vet du vad du är? Nej. Inte jag heller. Hon är blind! Hon är blind! Du förbannade... Ursäkta mig, Ruben. Nej, men tänk att jag skulle få en allergisk chock just nu och så migrän på det. Så, ja. Sån otur. Jag hatar honom. Det är ju mänskligt att ljuga, Ruben. Jag gör vad som helst för att jävlas med det där aset. Det finns ju faktiskt någonting som kallas vit lögn. Det får heta vad du vill. Men här ska skrivas en semesteransökan som heter duga. Ruben, ja. Jag går till Ella och dricker kaffe. Gör det, hälsa så gott. Ruben, förlåt. Nej! Det var jag! Tjuvlip! Har inte du semester? Jo, jag ska snart åka till Mallorca. Mallorca? Ja. Jag är bara ute och ser till att Fitchoff kan sin unda. Jag skickar vägen lite på egen hand. Man ska ge vikarierna lite ansvar, det tycker de om. Härmed ansöker jag om livstidssemester. Eftersom jag vägrar jobba för en... Hur stavas röv? Som den låter. Öv. Tack då, Otto. Nu, död Bergström, ska du få det. Skriver du det? Ja, men... Tror du inte han blir lite irriterad när han läser detta? Det hoppas jag verkligen. Yes, ja. Undertecknat Ruben Olsson, juni 1961. Du förstår det, jag behöver inte den där översittan längre. Tror du det, ja. Men jag behöver pengar. Ja. Jag sjukskriver mig hela sommaren. Då var det löst. Då var det löst. Kan du posta detta brevet, Otto? Kan jag posta det brevet? Vad tror du? Jag är posttjänsteman i Kungliga Svenska Postverket. Som har semester. Som har vikarie. Ja, men det är ju bra. Jag ger det till Fitchoff. Varsågod. Hallå, är det någon hemma? Stig på! Man glömmer inte brevet, Otto. Nej. Nej, men Fitchoff! Så du hittar hit, det var duktigt av dig. Det är ju han. Det är han, ja. Rullskridskoskojaren, du lurar med din lilla räka i hitchecken.
Pitchoff! Får inte springa iväg utan att lämna posten, för jag skäms. Det var inte mitt fel. Jag blev själv lurad. Jag hade ju beställt långsladdade, va? Och vad fick jag? Kortsladdade. Och du försök inte. Ge hit min check. Ja, så tar du med dig rullskridskorna när du går. Fitchoff! Springer du omkring och luas? Jag ber om ursäkt. Alltså, jag försöker verkligen bli hedlig, det är sant. Mm-hmm. Dag Otto, jag sålde en lott till dig som du vann på, eller hur? Oh. Ja, och här står jag nu med en grep som jag hur lätt som helst bara kunde snott och sprungit iväg med. Men vad gör jag? Jag lämnar tillbaks den. Det är riktigt. Han har slutat att luas. Var det han som sålde lotten till dig? Precis. Aha, då gör vi så här. Att jag kan tänka mig att glömma det där med rullskridskorna. Om du ger mig en lott med vinst på. Ja, men en Mallorca-resa för två i tre veckor eller helst hela livet. Det kan jag inte, förstår du väl? Det vore ju inte ärligt. Ja. Är det min post? Nej, det är bara några solhus på Mallorca till vrakpriser. Ja, går åt som smör och där nere är det ju alltid solsken. Ja, solhus på Mallorca. Det vore något för Gunnhilde. Då hade hon blivit glad. Osh, ja. Osh. Vad är det för skit? Och du, de har hög klass och inte så dyra. Titta här får du se. Här har vi ett väldigt ljust hus. Ja, det är klart det är ljust. Det har ju inget tak. Alltså nej, då går det inte. Det ska vara till Gunnhild. Och hon är väldigt förtjust i tak. Ah, jag förstår precis. Då går vi på de lite tyngre grejerna. Här, hoppsan. Men nu tappar du postfitcher får man inte göra. Vad är detta för något? Ah, det är inte att bry sig om. Varför inte då? Det är bara ett litet hotell som heter Emperada Porro. Emperada Porro? Jag ska ju ta bort och bo. Underbart ställe, men tyvärr inte till salu. Emperada Porro? Varför är inte det till salu? För jag ska köpa det själv. Jag har sparat i 5 år till det här drömstället. Asså. Nej, nu får jag vidare. Nej, men det är ju inte till salu, sa jag ju. Hur mycket kostar det? 200 000. Då ger jag 100 000. Då är det affär. Va? Du var en jäkel på att förhandla. Just det. Har du så mycket pengar? Nej, jag har ju inte så mycket pengar. Man kan ju alltid belåna sitt hus. Man kan alltid belåna sitt hus. Man kan alltid belåna sitt hus. Så det är? Ja, det är enkelt. Yes. Ibland är du lite dummer i affären, Dagotto. Det är bara till att ringa till kamreren på banken. Yes. Men tänk vad överraskad Gunnhild kommer bli. Va? Och direktör Bergström, han kan stå där ensam i sin sågspån och svettas. Då behöver jag bara en liten underskrift här på kontraktet som jag råkar ha med mig. Åh, vad jag ångrar mig redan. Du billigt. Just det, precis. Det är väl inget lurt med detta. Det är väl inget lurt med detta. Absolut inte. Jag är genomhedlig. Det är jag som säljer Rolex-klockor på Åbytravets parkering. Där ser du, Otto. Ibland är du lite naiv. Naiv? Jo. Det säger du väl till alla. Vad ska jag skriva på? Här. Ruben
Olsson. Yes. Ägare till hotellen Präda Parro. Dag-Otto Flink, bonus där i en vecka. Välkommen. Ja, då fick jag lite bråttom, mina vänner. Ja. Ja, till min postrunda naturligtvis. Ja, precis. Tack så mycket, tack så mycket då. Tänk vad Gunnhild kommer bli överraskad, ja. Detta fick jag billigt. Ja, nästan för billigt. Ja. Hallå där! Jaha. Nu trodde du att du kunde lura mig, va? Ta med dig rullskridskorna och de andra 300 lödrarna som står nere på gården. Självklart, självklart. Där fick jag en sån feskalsongerna i taset. Gunnhild, hon får inte bara en semester. Hon får en hel semesteranläggning. En hel semester. Ja, vad gick hon hemfärsten? Della. Jag måste ju ringa och berätta att jag fick tillbaka checken. Ja, ja. Du måste ju berätta att du har köpt ett helt hotell. Ja, visst. Ja. Nej, det gör vi när vi kommer till Mallorca. Ja, men Gunnhild kommer ju se detta och säga: vilket vackert hotell. Och vad säger jag då, Dag-Otto? Då säger du att där ska Dag-Otto bo en hel vecka. Just det. Nej. Då säger jag: detta lilla hotellet, det har jag köpt. Ja, det säger du. Ja. Hej alla, det var Ruben här. Har du Gunnhild där? Inte? Men har du inte varit där på hela dagen? Inte? Nej, det var inget viktigt. Det var, du får ha så fint. Jajamän, då hörs vi. Hej då. Det var konstigt. Men var kan lilla Gunnhild hålla hus då? Hon är ute på vift. Ute på vift? Nej. Nej, du menar inte att Gunnhild... Tänk om vadå? Hon har betett sig lite konstigt på sistone. Det ringde förut. Och hon ville inte prata vidare när jag var i närheten. Det är väl inte så att Gunnhild... Jag köper julklappar till dig! Hon köper julklappar! Mätt i sommaren! Hon har hotat mig att flytta ifrån mig! Tänk om Gunnhild är otrogen mot mig. Otrogen? Har hon en annan då tar jag livet om mig. Nej, Ruben Olsson, det får du inte göra. Du får ge tillbaka med samma pynt. Samma pynt? Du får säga att du har två puddingar. Det är inte så dumt. Hon tror säkert inte att jag kan få tag i någon annan. Och där tog hon ett. Ja, men nu ska jag visa att jag kan få tag i någon annan. Fast bara på låtsas. Jag har med en sån där upplåsbar baba, pappa. Just det. Nej. Turid på jobbet. Hon är en jädra snygg tjej. Är så hon norskan? Ja, visst. Hon partar för roligt. Jaså? Tuttebä. Vad betyder det? Det betyder lingon. Jaså? Ja, inte som jag trodde blåbär. Nej. Ja, du förstår... Turid, hon är lite glad i mig, ser du? Ja, hon ställer säkert upp och spelar Gunnhild ett litet spratt. Speciellt när jag frågar. Förstår du något? Det är inte fullt ut. Jo, men vi ska få Gunnhild att tro att jag har en affär med Turid. En butik. Det kommer få henne att tänka till. För plötsligt så står hon ju där. Och stirrar verkligheten i vitögat. Och tvingas välja. Ja, och då väljer hon den andra. Så får det bli. Jag ringer Turid nu på en gång. Ja. Detta gör hon säkert för min skull. Känner ju den här. Ja. Hallå Turid. Det var Ruben här. Och då går du. Ja, han är här med. Ruben Olsson. Jag jobbar på brädgården. Jag brukar skoja med det lite. Ja, just det. Lat, ja. Ja, lite av en slöfock. Precis, då vet du vem det är. Dag-Otto och jag, vi står här och undrar om du skulle kunna hjälpa oss med en sak. Vi tänkte skoja lite med min fru. Ja, en liten spatt. Det tar bara högst ett par minuter. Kan du tänka dig att hjälpa oss med det?
Jättebussigt, Turin! Jättebussigt! Då gör vi så här. Han sa 100 kronor. Nej, men du känner ju mig. Vi behöver 200 kronor. Är du helt... Då säger vi 100 kronor. Ja, du får dra det på min lön. Det tjänar jag visst. Och så tar du på någonting raffigt. Det minsta du har, och så kommer du hit på en gång. Ja, det huset vi har bakom den där stora eken. Precis där, då vet du vad det är. Bra, då är du välkommen. Just där, morsen och korsen, just där. Hej då, hej då. Nu då, Otto. Ja. Nu ska du få se Gunnhilds min när hon får se en halvnaken Turid i vårt hus. Gunnhild och en halvnaken Turid. Nu vill du ha Otto gå nej, hem. Nej. Jag behöver din hjälp nu, förstår du? Det kan vara farligt. Nej, detta är inte farligt. Får. Du förstår, när Gunnhild får se Turid, ja, då tänkte jag att du ska säga så här. Det är inte Rubens fel att han är omättlig. Kvinnor är som en drag för honom. Säg det! Till vem? Till Gunnhild. Vad är hon då? Hon kommer... Du ska träna. Ska vi träna lite? Nej, inte så. Inte så. Du ska träna. Öva. Öva allt du ska säga. Alltså, det är inte Rubens fel att han är hungrig jämt. Nej. Omättlig. Det är samma. Nej, det är inte samma sak. På kvinnor. Och sen måste du ha lite mer känsla när du säger det. Känsla. Ja, visst, mycket mer känsla. Mycket nej, inte sträckligt. Känslan måste vara, om du tänker dig så här. Det ska låta som om jag konsumerar ett helt damfotbollslag i veckan. Ett damfotbollslag? Du kan väl inte springa? Nej, detta går inte. Detta går inte. Jag får ge upp detta. Jag får prata med Gunnhild. Tänk om inte Gunnhild är otrogen. Och så tror hon att jag är det. Men med Turid. Det skulle Turid aldrig gå med på. Nej, jag får blåsa av alltihop. Jag måste blåsa av alltihop. Ja, jag är kanske bäst, ja. Turid! Hej då! Ja, så du är då spatsonera? Ja. Nej! Uben håller på att blåsa åt dig. Ja, du kan gå hem för vi har ångat oss. Åh nej! Har jag gått hit helt unödvändig? Unödvändig? Hallå Turid! Ja, hej! Ruben. Ja, Ruben. Ja. Nej, vi har inte blåst av detta. Vi kör där runt. Han bara skojar med det. Ja, jag bara skojar. Ja, det gjorde... Jaha. Då kanske det blir lite striptease. Striptease? Ja, men du. Jag tror inte du någonsin fått någon styvelse. Styvelse! Säger du det? Ja, du, jag känner att jag inte vet vad det är siden det har med sex att göra. Ja. Du, Dagotto? Ja. Du har väl aldrig pult? Pult? Jag vet inte! Dagotto, hej Turid. Ja, hej. Ja, vi Dagotto och jag, vi tänkte... Skoja lite med min fru. Ja. Ja, göra henne lite svartsjuk. Ja, du menar en sån trekantsdrama? Ja. Ja, med dig. Ja, trekant! Ja, just det! Det är det nog, ja. Det är det. Ja, då tänkte vi så här att du gömmer dig inne i huset. Ja, vi kan ta detta för det ligger nära och bo. Ja. Och sen när du hör hur Gunnhild och jag pratar om att hon har varit otrogen... Då trippar du ut så här. Kom på mig nu. Det ser ut som du har en banan i rumpan. Ja. Och sen Turin. Så tänkte jag att du ska säga så här. Ruben, din frustande hingst.
Du får mig att känna mig som en riktig kvinna. Nej, det är väl inte ett människa som kan gå på det. Joho, då. Gunhild är fruktansvärt svartsjuk. På dig? Ja. Nej, det är helt otroligt. Du, vad är du för ett rumpetroll? Rumpetroll! Du ska säga i alla fall, Ruben är frustande hings, du får nog känna dig som en riktig kvinna. Och sen då gott är det din tur, så säger du din. Du sa för orolig ut och knep med umpan så. Ja, gott då. Vad var det du skulle säga? Det jag skulle säga? Ja. Det har jag glömt. Ja. Ja, då får du öva så länge turen, så tar vi ett av gott och sen. Ja, Rutger. Ruben. Ja, Ruben, din frustande hings. Du får mig att känna mig som en riktig kvinna. Det är jättebra. Är det? Ja. Fattar du? Ja. Är det din tur då, Gotto? Ja, kvinnor är som en dog för honom. Va? Och så var det något med att damfotbollslag som skulle in där. Ja, nej. Det är känslan. Du måste lära dig detta. Jag måste lära mig detta. Ja, utan det. Ja, som ett innande plaskvatten. Precis. Och det som ska rinna ut. Ja. Det är inte Rubens fel att han är omätlig. Kvinnor är som en drag för honom. Hon skrattar. Hon tycker det är rolig. Detta är ju helt sjukt. Ja, men det blir väl sjukt med två sjuka gutter. Jaha, nu har vi blivit gutte. Du, Ragnar. Ruben! Ja, alltså, jag gör detta bara för pengarna. När jag samlar samman nog pengar, då reiser jag så fort som möjligt från detta landet. Så du ska inte inbilla dig att jag gör detta för din skull. Ruben! Gunhild, fort in i huset! In i huset! Är det något? Det har gått upp nu. Nej, det heter. Nej, det där! Ruben? Oh, jaha, du kommer ihåg vad jag heter. Och du har varit ute och grejat lite. Grejat? Mm-hmm. Du kanske har haft styvelse. Ja, förlåt mig. Förlåt mig, men... Jaha, det heter så nu. Förlåt mig, men... Vi vet. Vet vad? Jag vet. Ja, han vet också. Jag vet vad du har gjort. Nej, det tror jag faktiskt... Du har inte varit hos Ella. Nej, det har jag inte. Hon visste det. Men du vet inte vad jag har gjort. Jo, men du vet inte vad jag har gjort. Varsågod. Där har du checken med våra sparpengar. Har du fått tillbaka pengarna? Just det! Precis! Hur känns det i samvetet nu? Mycket bra. Inte du, Agoto. Det där är vad jag har gjort medan du har varit ute och snuskat det. Vad pratar du om? Du pratar i telefon med honom. Du smyger och smusslar och tisslar och vad gör du med honom egentligen? Jag vill inte veta dig. Ja, du kan viska lite här, för jag är inte fullt så känslig som han. Tror du att jag har en älskare? Just det, dummare än så är inte jag. Jo, tydligen. Jag har faktiskt köpt en present till dig. Jag vet ju att du tycker om att snorkla. Jag har köpt ett cyklop. Varsågod. Men varför? Nej, jag var lite hård mot dig innan. Jag vet ju att du bara vill väl. Och sen har jag lite dåligt samvete också, för att innan idag så råkade jag spilla kaffe på fru Bergströms päls. Det var ju bra gjort. När hon skällde på mig så skyllde jag på att jag var blind. Blind? Det var därför jag inte kunde komma ut innan när de var här. Förlåt. Skit i det, Gunhild lilla. Huvudsaken är att du inte varit otrogen mot mig. Det är klart att jag inte har. Jag skulle väl aldrig lämna min lilla Ruben heller. Jag vill inte heller ha någon annan än det, Gunhild. Ruben! Oh, din frustande hingst! Du får mig och känner mig som en riktig kvinna. Oh. Ha det hyggligt!
Pippa till helt damfotbollslag. Gunhild. Gunhild, det är inte som du tror. Det är exakt som jag tror. Nej, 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 nej. Ruben, vet du vad du är? En hejarsbekäckare. Du är min lilla älskling. Ruben, din frustande hingst. Du får mig att känna mig som en riktig kvinna. Tog du hit henne bara för att göra mig svartsjuk? Ja. Och det trodde du att jag skulle gå på? Ja. Älskade Ruben, tänk att du fick tillbaka pengarna, va? Vi kan äntligen åka till Danmark. Fast jag vet inte om vi vågar lämna huset. Nej, jag hörde att det var ett inbrott hos Lisbeth och Lennart. De är på semester och hela huset är länsat. Jag tar det. Jag ber Fitch att få hålla ett öga på huset. Nu ska vi inte måla fan på väggen. Du vill ju åka på semester. Ja. Men vi ska inte till något sketet litet Danmark. Och nu kommer det snart! Ja. Vad pratar du om? Man kan säga att det är en överraskning. Nej, inga fler överraskningar. Snälla! Jädra, vad spännande! Ja! Den här gången kommer du inte bli besviken, Gunhild. Det är jag stensäker på, eller hur det har gått då? Det är helt iskfitt. Ja. Lyssna nu, lyssna nu. Dagot, är du beredd? Ja. Mm. Vi ska på semester till... Mallorca! Mallorca? Ja, tillsammans med Dagotto. Vad ska vi till Mallorca? Ja. Nej, ja, men vi har väl inte råd med det? Och inte nog med det. Vi ska bo på det bästa stället ut med hela solkusten. Ja, på samma som Dagotto. Nej. Nej, men hur har vi råd med det? Vi har ju mig. Och mig. Ja. Ruben, är det verkligen sant? Det är precis vad det är det, Gunhild. Mallorca, nästa! Mallorca, nästa! Mallorca, nästa. Vänta, Ruben. Jag måste... Vad är det för hotell? Man kan säga att jag känner ägaren. Alltså det här blir väl fint, älskling, va? Vi hyr ett rum till dig här, va? Och så kommer jag hit så ofta jag kan. Alltså jag bodde faktiskt själv en gång här för länge sedan. Jävligt länge sedan. Nej, dra mig baklängs in i fuglekassa. Ska jag bo på detta dritthotellet? Ja, men vi kan inte bo på samma hotell. Tänk om gubbarna i styrelsen skulle säga att jag har dig med på utlandskonferensen. Ja, jag tränger extra pengar hvis jag ska bo här. Ja, men ja, jag har ju redan gett dig dubbel lön. Ja, men det blir extra omkostnader till Anticimex. Jag ska se om vi inte kan hitta någon liten dusör någonstans. Yeah. Hörru, alltså, om man tittar noggrant här så är det ju faktiskt ganska mysigt då, va? Sa du koslig? Jaha, syns du att råttna planker och mögel är koslig? Ska jag huska det till nästa gång när du vill att vi ska kosa oss lite i sängen? Oh nej! Du, är inte detta en råttefälla kanske? Eller är det en koslig spansk installation kanske? Hej, idiotas! I clean room! I clean room! Det står på skylten här. Vi talar svenska. Svenska! Guten Tag. Bonjour.
Måndag? Ja, oh, måndag? Ah, hallå, kärring. Kom och köpa bara massa jävla skit. Systembolag. I love svenska flicka. Hur är lägret gamle Suse? Vad är detta för tulling? Du, har vi hamnat på ett galehus? Ja, vi skulle gärna vilja hyra ett rum. Kä? Ett rum, vi vill hyra ett rum. Hä? En bradaboro? Du skämtar, ha? Svenska humorum. Hasse på taget, ha? Nej. Alltså, jag skämtar inte alls. Vi vill hyra ett rum här till min fru. Fru? Du skämtar igen. Unga, vackra svenska flicka. Aja, baja, gamle gubbe. Har du något rum, eller? Jis! Ni sätter på här, hein? Ja, visst ska vi det. Sätta namn på papper, skynda ni ändra på det. Ja, ja, jag tar det. Ja. Tjena mos läcker sköten. Ja? Hoppas du vantrivas. Ja? Du, jag har god lust till att dräpa dig. Fucking burr. Nej, Falkenberg. Fucking berg. Ah, nya chef och en bradaporo. Nya chef, vadå nya chef? Nya chef och en bradaporo. Ja, men vad pratar han om? Ja, jag driter i det. Kan vi få vårt rum nu, kanske? Precis, någon problem. Nya chef och mamma mia. Ska vi testa sängen? Ja, ska jag ta med råttefällen och hetsa dig upp lite? Du, jag ska bara ringa ett telefonsamtal, det är viktigt, ja. Så jag kommer strax. Oh, gracias. Por favor. Ursäkta, finns det någon telefon här någonstans? Que? Telefon. Ah, telefon. En parada porro, Felipe, allo, allo. Skulle jag kunna få låna den? Ah, du... Ah, idiotas! Hallå, ja, älskling. Ja, hej. Ursäkta att jag inte ringde tidigare, men mötet drog ut så på tiden, förstår du. Ja, jag vet att du tycker det är tråkigt, men jag sa ju åt dig att du inte skulle följa med till Mallorca. Ja, jag vet att det är vår bröllopsdag just den här veckan. Men jag har ju fullt upp med alla möten och allt. Ja, ja det, du får hitta på någonting så ses vi ikväll. Ja, nej inte nu. Nej, inte här. Jag är ju på konferens. Okej då. Gode groda. Ge honom dricks, det har vi råd med. Det har vi råd med. Ja. Nu har taxiskojaren kört oss till fel hotell. Skit i dricksen, Gunnild! Uber, Uber. Kom här. Det är här. En pärda på. Detta är inte sant. Vad ska Gunnhild säga när hon får se detta? Det får vi snart reda på. Vad säger du, Gunnhild? Nu ska det bli gott med ett dopp i poolen. Det är något jag alltid har drömt om. Tänk att vi är på Mallorca, älskade Ruben. Vad är detta? Detta är en lös bäda. Den kan vi ha mycket nytta av. Det är ju ett ruckel. Nej då, det är bara en dålig bräda. Det är bara en dålig bräda. Här är mer bräda.
Jag har inte köpt ett hotell, jag har köpt ett sågverk. Tänk att vi är på semester på Mallorca, va? Nu ska vi njuta. Vi ska väl inte bo här? Ja, nu tar vi det långt. Detta fixar jag. Ja, det hoppas jag. Tänk, älskling, att vi är på Mallorca. Nu tycker jag du ska gå och titta på havet. Havet? Ja, men det har du längtat efter så länge. Var kan havet vara? Havet ligger åt detta hållet, ska du se. Om du går ut där, så kom, bakom den kullen där ute, ska du se. Där ligger nog havet. Ja, men bara gå rätt fram, bara fortsätt. Och där är boxarna igång. Du är så barnslig där, Otto. Hjälp mig där, Otto. Ska jag? Ja! Ja! Ah, det är en åttfälla. Städa upp här då, Otto. Jag kör, ha. Men finns det ingen här som kan hjälpa oss? Det passar, I clean room. Ah, Chippevip. Ah, no, Filipe. Hasta la vista. Ge oss rum och porfa snabbt. Ah, Sverige! Ja, men, och vi vill ha våra rum. Ruben Olsson från Falkenberg. Si, fucking... Olsson? Ja, men... Falkenberg? Nya chef och en parada porro? Yes! Nya chef! Nej, man kan inte gå igenom där, det är alldeles igenvuxet. Nej, vi ska inte bo här, vi ska bo på ett annat hotell. Inte bo en Paradaporo? Nej. El Chefo? Ja, just det, min man känner chefen. No. Hör han dåligt eller? No room. Jag tar hand om detta, älskling. Vad är det för en dåre? Han är en fullkomlig idiot. Klart det måste fattas något i skallen på dem som har med detta hotellet att göra. Älskling, det måste vara en fullkomlig koko-människa. Jag tror att havet ligger åt andra håll. Du kan inte stå där när jag pekar. Då ser du inte vad jag håller på med. Havet ligger åt andra hållet. Du gick åt fel håll, så du går motsatt riktning. Ska du se, så kommer du säkert till havet. Hon kanske ändrar sig om hon får se rummet. Kan vi få vårt rum? Okay. Nyckeln till vårt rum, kan vi få den? Ni bo en parada poro? Jag är er nya chef. Mm-hmm. Nu chefo? Huh? Innan? Inte chefo? Lyssna noga nu. Lyssna. Jag är er nya chef. Ja. Men min fru får inte veta något. Förstår du? Ah! Inte chefos fru. Annan fru, ajabaja. Nej. Hon är min fru. Ja, men hon får inte veta något. Chefus fru inte veta hon var chefus fru. Nej. Hon får inte veta att jag är ny elchef över hotello. Sekreto. Shhh. Hemlige chefo. Shhh. Förstått du? Si. Bra. No. Tatta nollo. Jag tar detta. Tack då, Gunnil. Tack. Alltså, Gunnil får icke veta att Fitchoff har lurat på Uben ett uckel. Ubenet Öckel. Så var det ju något. Finns det någon restaurang? No restaurant. Finns det någon sån där room service? Room service? No problem. Då vill jag ha en smörgås eller något.
Snurgås Ellen åt. Snurgås Ellen åt. Har vi en egen kock? Ja, det. Då vill jag med ha en smörgås. Ja. Hallå! Åh, oh, herregud. Gå och gör en smörgås, din flan. Ah, snurgås med flan. Det, vet du vad detta hotellet skulle behöva? Nej, säg. Enovias. Ja, ja. Du, hur långt är det till havet? Hur långt är det till havet? Si. Till havet? Hur långt? Ah, bakom trädet, hör? 4 mil bakom trädet. Jaha, och poolen, var ligger den? I Portugal, eller? No, mycket nära. Andra sida. Snurgås eller något, snurgås med flane. Ruben? Är det någonting jag bör känna till? Ja. Att solen kan vara ganska stark här nere, så lägg inte för länge första dagen. Här stannar jag inte mer än en dag. Är det ordnat? Vilket då, älskling? Får vi ett nytt hotell? Alltså det, ja, det är på gång. Ja, det var bra. Man skulle inte vilja tillbringa en hel vecka här. Då går jag till poolen en sväng innan vi åker. Mm. Oh, din brevbärare idiot! Varför skulle du lura in mig i den här vansinnesaffären? Jag? Det är ju du som har köpt hotellet. Jag köpte bara en liten lott. Men om inte du hade tagit semester, så hade inte det där Fritzhoff-nötet delat ut min post. Vilket hade gjort att han inte hade kunnat sälja på med det här hotellet. Och då hade detta aldrig hänt. Det är inte mitt fel att det är Fritzhoffs fel att det blir ditt fel. Du är ju också lurad av Gotto. Han sålde ju lotten till dig. För 1 krona, ja. Du har ju betalt 100 000 kronor. Och jag, min idiot, som skrev det där brevet där jag sa upp mig. Nu sitter en direktör Bergström där hemma och har anställningsintervjuer med nya sågverksarbetare. Jag är bankrutt! Uben är bankrutt! Tack Dag Otto Gunnhild, vad du ser frisk ut! Solen! Solen gör det verkligen gott här nere! Jag har inte sett någon sol, men jag har sett swimmingpoolen. Usch, var det varmt i vattnet? Nej, jag vet inte. Det var fullt. Den är så populär. Fullt av löv, gräs, gyttja, sand och 2 gamla cyklar. Nu åker vi härifrån. Jag har en överraskning. Vi ska bo här i rum 24. För det rummet ligger det. Där har vi rum, det var där. Där är rum 24. För det är det bästa rummet. Ja, för det har tak. Just det. Ska vi ta oss en titt där, älskling? Vi ska inte bo ihop innan du har ordnat ett nytt hotell. Ja, det ordnar jag imorgon, så det är tid med dig. Du får inte bo på mitt rum. Men Gunn, Gunnhild, lilla Gunn,
Hur ska jag sova i natt då? Dag Otto, du har fått en ny rumskompis. Gunhild. Och stoppa ner skjortan. Ja. Ska jag bo ihop med Gunhild? Det var roligt. Hon mjuknar snart. Mjuknar snart? Hon vill ju redan bo ihop med mig. Nej, det har gått, nej. Hon vill bo ensam, men det är vi som ska bo ihop. Det var inte så roligt. Nej. Snurgås Ellen åt snurgås med flan. Usch, jag är inte hungrig längre. Ja, men det är jag. Nej, Dag Otto, du måste hjälpa mig nu. Vi måste ju göra någonting åt detta så att Gunhild blir glad igen. Fruka snurgås? Ja, du får fråga henne själv. Ni äter på rum, Vi bor inte ihop. Okej. Vi bor i ett och ho i ett annat. Bor i ett. Nej, jag tar detta. Tack, Dag Otto. Tack. Alltså, Uben och jag, vi ligger med varandra. Var ska vi börja, tycker du? Ja, vi får börja med att städa upp här. Ja, måste städa. Sen får vi måla om allt ihop. Måla. Och sen får han hjälpa till, var klart. Ja, Flippe! Ja. Du måste hjälpa oss! Nej, no. Inte farbror på farbror, va? Flippe! Bara göra med kvinna! Vad pratar han om? Filippe inte vill han, no. Men du måste göra rätt för din lön. Kom igen nu, Flippe. Flippe! No! Nej, jag ger upp. Va? Jag ger upp. Det är lika bra jag berättar för Gunhild hur det ligger till. Men du behöver inte, jag tror inte du att det kan bli lite problem. Nu kan det inte bli värre. Det fixar jag. Den spanska hettan gör underverk med en sån här gammal tjura. Olé! Hallå? Kan man få en drink innan nästa tjurfäktning? Hallå? Nej, han har väl gått och sovit ruset av sig någonstans. Vad är det med dig? Det ser ut som du har tittat dig i spegeln. Det är han. Vem? Min nya chef. Direktör Bergström. Vad är han här? Detta måste vara en mardröm. Nytt mig, Dag Otto. Varför då? För att sena drömmen naturligtvis. Vad gör han här? Var det hit hon skulle på konferens? Kanske inte detta är så dåligt hotell ändå. Au! Vad gör du? Nyps! Nyps! Sluta med det! Ser han mig här, då har jag rökt. Jag sjukskriver mig för att åka på semester. Och varför skulle jag skriva det där brevet där jag sa upp mig? Jag gör ett försök till, hjärtat. Jag kommer alldeles strax. Hallå där, señorita. Jobbar ni här? Jobba? Si, jobba jättemotcho. Si, jobba jättemotcho. Då kanske ni skulle kunna göra ett par drinkar till mig då. No. Städo. Bara städo. Hallå! Chippevip! Jobbar du i baren? Jag är bierbärgare. Förlåt? Bierbärgare?
Biber. Jag talar inte spanska. Och drinko. Drinko, jo, fix. Dinko fix. Vad fan är det här för ställe? Detta är Hotel Emperor Dapo. Och jag känner ägaren. Du är svensk och känner ägaren? Yes, babies. Vad är det för idiot som äger det här stället då? Om du tror att han har blivit lurad, så pratar vi inte lite pengar. Har inte jag sett dig förut någon gång? Ja, jag har ju levat ett tag. Skit i det. Kan du göra ett par drinkar till mig? Dinka? Ja. En Bloody Mary och en öl. Blad. Sätt lite fart kanske. Today? Eller ännu hellre, ta in dem på rummet istället. Jag har fuskat med sjukskrivningen. Gunhild hatar mig. Och när direktör Bergström kommer hem, då kommer han läsa brevet. Och jag blir arbetslös. Brevet? Jag är död. Jag kan lika gärna gå och hänga mig. Gunhild kommer döda ihjäl mig levande. Vad gör du då, Gotto? Ha? Skäl du? Jag har en liten sak jag måste berätta. Vadå? Ja, du vet, det där bevet till Bergström. Ja. Jag glömde posta det. Va? Ja, det var alla semestertid. Vad sa du? Har du inte postat brevet? Du behöver inte brusa upp. Jag brusar inte upp. Jag gav han brevet nu. Nu? Ja, jag stoppade in i flickan på hans kavaj. Och det är till syn vi inte visste han var här, för då kunde vi spara ett frimärke eller två. La du brevet i hans kavaj? Nu? Nu tycker jag du börjar busa upp lite. Då går du upp. Hämta det. Brevet? Ja, ja. Jag gör ett sista försök här, hjärtat. Sen tror jag vi får... Hallå där! Hur går det med drinkarna? De står på jäsning. Vad gör du med min kavaj? Jag provar den lite. Vad, prova min kavaj? Hör passar. Du, den här är alldeles för stor för dig. Den passar inte alls. Det. Kanske vill prova min. Vadå, om den här är för stor för dig så måste ju den vara för liten för mig, eller hur? Ja, det kan vara to. Man kanske... Jag tänkte, kan vänta. Jag ska bara känna lite på flug. Men slut! Jag ska känna lite på... Han, inte som du. Han tycker om att göra med kvinna. Så äckligt. Vad är det här för dårhus? Han tycker om farbror på farbror. Filippe inte tycker om farbror på farbror. Skulle man kunna få de där drinkarna nu kanske? En Bloody Mary och en öl. Okay.
Bloody Mary. Det är en drink med vodka, tomatjuice, tabasco och en öl. Vodka, tomatjuice, tabasco. Öl! Öl! Du, beställde du drinken ifrån Afrika, eller? Ja, de kommer alldeles strax här, hjärtat. Jag tänkte så här att vi kunde ta dem här ute, va? Ja, men du, Henrik, jag kan inte bo på detta dritthotellet. Ja, men snälla du, det är ju bara en vecka, bara för min skull, va? Ja, jag gör detta bara för min skull. Och för pengarna. Säg att du tycker om mig. Säg att du älskar mig. Jag älskar dina pengar. Bloody, bloody, por favor. Nej, men titta, så fina drinkar. Ja. Oh, nice, kosigt. La, la, la. La, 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 la. Kanske skulle vilja ha en glass också. Och ja, så nydligt. Ja. Ursäkta, du där. Har du is? Okej. Pen is? Ja, har du pen is? Sån man slicker på! Fatta ingenting. Nej. Skål, hjärtat. Ja, skål. Åh, fy till fan, vad är detta för dritt? Vad är det här för någonting? Bloody, bloody. Åh, det smakar ju sprakefis. Tomatjuice, tabasco, vodka och öl. Nej, inte öl. Sakrament, du idiot! Den här var ditt varma. Men, snill, va? Dig. Den stora råtta! Jag har jagat på i 10 år! Oh, haven väck! Där går gränsen! Turid, gå in och packa! Oh, ja. Vi hittar ett nytt hotell till dig. Ja, och du, denna gången är det jag som väljer hotell. Ja, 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 men gå och packa nu! Ja, ta det med ro! Fitti fan! Gör i ordning räkningen. Ring efter en taxi. Och så hämta väskorna uppe på rummet. Okej. Gör i ordning räkningen. Ringa taxi. Hämta. Gör i ordning räkningen. Ringa taxi. Hämta väskor. Mer bloody bloody. Nej, tack.
mumma. Åh! Så underbart! Det står kvar! Hotel M. Prada Porro. Tänk att vi var här på vår bröllopsresa för så länge sedan. Ja. Och där var vårt gamla rum. Rum nummer 6. Jag minns. Älskling, är du här? Solveig. Vad glad jag blir. Hej. Men vad gör du här? Ja, just precis. Vad gör du här? Jag tyckte det var så tråkigt att sitta där ensam på hotellrummet, så jag tänkte, jag tar en taxi och ser om vårt gamla kärleksnäste finns kvar. Men inte hade jag väntat mig att hitta dig här. Räkning och rum, fru packad. Vad för något? Vad är det för räkning? För ett hotellrum. Det måste vara ett missförstånd. No. Lilla kärleksnäste vackra fru. Det är fel. Filippe, kolla. Älskling, vad säger han? Ja, alltså det där. Jag måste erkänna alltihopa. Det är så här att jag tänkte överraska dig och ta in här på vårt gamla rum och ha ett litet kärleksnäste här med dig. Men du kom på det. Det var synd. Kom nu, så går vi. Men älskling, det kom. Var ju en alldeles underbar idé. Så romantiskt att ta in på vårt gamla rum ett slag. Nej, men älskling, något sånt här har vi inte gjort på 20 år. Kom igen, min lilla tiger. Låt oss bli lite galna. Nej. Jag tänkte så här, jag har en liten överraskning till dig. Om du tar en lång promenad så ska jag göra det lite mysigt här, va? Min lilla mysgubbe. Ja, nu har du fått mig nyfiken, vad du tror. Ja. Jag kommer snart. Ja. Och älskling, säg det först en gång. Nej, inte nu. Jo. Nej. Jo. Gosegroda. Håller du på med? Gå in på rum. Hämta kvinna som väntar där inne. Filippe, vänta. Nej, inte vänta. Hon väntar. Du går in på rum, säga ringa taxi. Hämta kvinna, åka taxi. Vänta taxi, komma. Nej, inte vänta. Åka, ringa. Gå upp, hämta kvinna. Ringa taxi, inte vänta. Åka taxi. Filippe, åka taxi, kvinna. Nej, men Filippe, fan inte åka någon taxi. Filippe, gå upp till rum, hämta kvinna. Ringa taxi, gå taxi, kvinna. Filippe, hjälp här. Nej, men vänta, jag gör det själv. Flytta på dig. Flytta, åka taxi, kvinna. Mamma mia. Nej, så du, kom nu. Nils, har jag kom, skynda dig. Men du, så, men vad är det med dig? Ja, du måste gå upp till vägen. Ja, det står en taxi och väntar på dig där. Men ska inte du följa med? Nej, jag kommer efter. Men varför inte? Varför inte? Ja, men fråga inte så, utan nu går du rakt upp och så kommer jag sen. Men var ska jag resa då? Till månen eller? Vart som helst. Mer pengar? Ja, visst. Så, ta dem. Så, och så tar du väskorna. Men väskorna här! Längre in. Är han kvar? Jag ser honom inte. Bra. Vi måste ta oss in på hans rum. Var det inte mysigt i hos Dag Otto? Dag Otto? Ja.
När Gud delade ut hjärnorna, då satt du på dass. Gjorde jag det? Vi måste ju ha tag i brevet. Brevet? Ja, visst. Nej, det går inte. Varför då? Jag har semester. Inte på Mallorca. Nej, just det. Nej, precis. Kom nu. Kom tillbaka. Detta är helt otroligt. När prästen frågar mig, tager du denna Ruben Olsson till din äkta make? Så svarar jag, ja. Att man inte kan hålla käft. Jag skulle köpt ett husdjur istället. En Prada Porro. Vem döper ett hotell till en Prada Porro? Ursäkta mig! Det är ju ni! Det är ju ni! Känner ni igen mig? Ja, på lukten alltså. Rösten! Jaha, ja. Nej, men vad i all sin dag? Bor ni här också? Ja, vi är här på semester. Nej, men så roligt för er, kära lilla barn. Men hur i all världen gjorde ni det där? Vilket då? Ja, skylten. Ni läste ju på skylten. Nej, nu är det dags för mig att ta mina ögondroppar. Oh, då vill jag gärna hjälpa till. Jag älskar att hjälpa till. Nej, han måste ha brevet på sig. Uben, ja. Jag tänkte, han kanske har brevet på sig. Precis. Då, direktör Bergström! Är du klar? I stort sett, ja. Älskling, jag vill att du ska göra allt med mig. Precis allt som du gjorde förra gången vi var här. Och gång på gång på gång. Jag är din lilla gosegroda. Nej, men säg det på riktigt, är du snäll. Gosegroda. Jag blir galen när du kallar mig nej, men vänta. Om du går upp så länge så kommer jag om en liten stund. Jag kan knappt värja mig. Kom snart, min härskare! Du kan börja utan mig. Brevet. Vi smyger fram. Jag tar brevet. Du sätter spannen över huvudet. När jag säger nu. Och sen sticker vi fort som ögat så han inte hinner se oss. Han får inte se oss. Nej. Jimmy vet tillsammans, tillsammans, tillsammans. Jimmy vet tillsammans. Sippy vip! Hur glada vi blev. Jimmy vet tillsammans, tillsammans, tillsammans. Jimmy vet tillsammans. Sippy vip! Hur glada vi blev. Tack. Olsson? Nej, det är bara någon som är väldigt lik med. Olsson, vad gör du här? Vad gör din chef här? Jag frågade, vad gör du här? Vi har inte hunnit med särskilt mycket än. Nej, men då ställer jag frågan så här.
Varför är du inte på jobbet? Varför? Ja, det är jag är sjukskriven. Sjukskriven? Ja. Fick du ingen semester? Fråga honom! Jag tar detta. Alltså, Uben Olsson, han får vara här hur mycket han vill. För han äger nämligen detta hotellet. Va? Har du köpt det här lopphotellet? Ja, då har du äntligen hamnat rätt här i livet, va? Ruben, har du köpt detta hotellet? Nu blir du överraskad! Köpt och köpt. Får jag fråga, hur mycket gav du för det? Faktiskt inte särskilt mycket. Nej, det förstår jag, men jag frågade hur mycket? 100 000 kronor. Jag behöver spy. Du kan kräkas i spannen. Eller i spann igen. Vad får jag alltid för? Säg att jag drömmer. Aj, vad gör du? Nyps! Får jag bara ställa en sista fråga? Hur hade du tänkt att klara av det här hotellet? Skulle du långtidssjukskriva dig då? Alltså, allt det där, det står ju i det brevet som du håller i handen. Jag går då! Härmed ansöker jag om livstidssemester. Eftersom jag vägrar jobba för en lobotomerad röv. Hälsningar Ruben Kent Evert Olsson. Kent Evert? Ja, det förstår jag att du inte vill jobba för en lobotomerad röv, va? Nu när du är hotellägare och allt, va? Grattis, Kent Evert! jag kan förklara. Nej, det kan du inte, för du kan inte göra någonting. Om du ställer dig på en äng så kommer kossorna fram och hälsar dig välkommen hem. Älskling! Ja, visst. Mår du inte bra? Jag vill dö. Jag trodde du tyckte om Mallorca. Du köper ett hotell som egentligen borde rivas. Nej, detta hotellet behöver inte rivas. Jag hamlar snart ihop av sig själv. Och så har du sagt upp dig från ditt jobb. Vi stänger hotellet, Flipper. Ta av dig uniformen. Ta av dig kläderna. No! Inte varför på varför. No! Hur kan du köpa ett helt hotell utan att fråga mig? Ja, men detta hotellet är ju inte helt. Jag vill bara ge dig en semester. Jag menar ju inget illa med detta. Jag vill ju bara ge dig någonting fint. Hur dum får man bli? Ja, där går nog gränsen. Det kommer ingen taxi! Ja, men det är ju hon! Den Olia! Vad sa du för skojigt? Jag snackar icke med dig. Alltså, vem snackar du med då? Och vad gör du här, om man får fråga? Och vem är du? Det vet du mycket väl. Jag är gift med Ruben. Jag beklagar. Men är du här med direktör Bergström? Du? Nu håller du käft om detta, Rune. Ruben. Är icke du på jobben förresten? Och sopar sagflis? Sagflis!
Ett ögonblick. Ett ögonblick. Det infann sig plötsligt ett välbefinnande i min lille kropp. Nu får du sluta trakassera mig, annars är jag tvungen att vidta åtgärder. Ja, det kan du göra, men först vill jag bara säga, titta, här är hon! Det kommer ingen taxi! Tyst! Tyst! Nu hör jag en tuta där uppe! Skynda dig, spring! Nej, du kan drita en kasse full! Det finns ingen taxi! Jo, den står där och väntar på dig nu, så skynda dig och spring! Du ska icke tro att du kan köra med mig. Nej, men jag ska inte köra. Du ska åka taxi. Visst icke taxin kommer i löpet av 2 minuter? Ja. Då ska vi lönsförhandla igen. Ja, visst. Är inte det din fru som är där inne? Tro nu inte att det ser ut som det är. Passlar du till vänster? Nej. Alltså inte det. Inte det. Då tycker jag vi ska ta reda på vad lille gosegrodan tycker om detta. Nej, men vänta. Då föreslår jag istället så här att jag förklarar allting på jobbet om ett par veckor. Vad säger du på jobbet? Ja visst. Nej, men... Gick du på det lilla skämtet att du hade fått sparken? Det var ju bara på skoj, va? Och det här brevet här som du skrev, va? Det här, alltså det är väl för roligt. Jag tänkte så här, man kan ju faktiskt göra det till många små brev som liksom bara gör till små konfettibrev så det blir så små. Woho! Ja, det är ju som snö. Ja, välkommen till jobbet. Så då blir allting som vanligt igen då? Ja, visst. Lite högre lön, kanske? Ja, kanske det, ja. Ja, och så det här hotellet, det är ju verkligen fint, va? Ja, vi... Nu fick jag en idé! Åh, nej! Så direktör Bergström, ni tycker alltså att det här hotellet är fint? Ja, det är jättefint. Men vad trevligt. Då kanske ni är intresserade av att köpa detta för 100 000 kronor. Nej. Ja, direktör Bergström, det är billigt för ett sånt här fint hotell. Här med köper jag, som är du, Hotell Emprada Porro av Ruben Kent Evert Olsson för 100 000 kronor. Alltså 100 000 kronor. Det måste Rotter, vill du vara så vänlig och ropa på gosegroda? Gosegroda! Skriver under och köper det här med så... Det var trevligt att göra affärer med direktör Bergström. Vad gott då? Jaha. Vill du vara så vänlig och arkivera detta ytterst viktiga pappret åt mig? Aj, kapten. Betyder detta att vi har fått tillbaka pengarna? Exakt! Direktör Bergström, ja. Grattis! Ni är ägare till ett lopphotell. Ja. Tänk att ni äntligen hittar rätt här i livet. Vad blir du av? Men älskling, där är hon den blinda! Nej, men... Vad är det som händer? Jag ser plötsligt... Jag har något viktigt att berätta angående min syn. Att jag är inte blind längre. Det var allt. Tack. Va? Nu ser vi alla hur det ligger till. Ljuset har gått upp för oss. Tack. Detta är Ruben Olsson. En av mina allra närmaste vänner. Och numera en av mina närmaste medarbetare. Nej, men älskling, det är ju han du hatar mer än diarré. Var i helvetet är drittaxin? Vad gör hon här? Ja, det ska jag förklara. Nej, det ska jag förklara. Turid var tvungen att följa med för att ta hand om pappersarbetet eftersom direktör Bergström har köpt det här hotellet till er. Nej, nu kanske jag avslöjar för mycket.
Nej, jag tyckte det var alldeles lagom. Ja, tack så mycket. Har du köpt hotellet? Ja, just en gåva, en bröllopsgåva. Men älskling, så underbart, det är ju världens mest romantiska hotell. Ursäkta, ja. Det var tydligtvis jobben min här avklart, ja. För denna gången. Ja. Jag fixar en taxi själv. Ja. Det har jag i råd med, siden jag får en diger bonus snart. Ja, för det är väl inte någon som har något emot att jag får en diger bonus. Mm? Bergström? Det vore ju trevligt. Ja. Då säger jag bara, ha det hyggligt! Kippevip! Menar du att du har köpt hela det här hotellet bara för min skull? Ja. Ja. Men det var värst vad du verkar kärlekskrank idag då. Din fuling, jag tror jag bjuder på en omgång till. Åh, herregud! Nu vet jag vad de ska göra! Gunhild, vad säger du? Ska vi också gå in och vara lite fula? Rubel! Ja. Skjortan? Vad är det nu? Ta av dig skjortan. Herregud! Nu vet jag vad de ska göra! Oh, finns det en taxi att få tag i? Vi kör. Dag Otto, hopp. Var är ditt rum? Hör det! Kan undra vad hon ska göra på mitt rum? Den här måndagskvällen ska vi fortsätta med nyheter som följs utav misstänkt, som ikväll handlar om kvinnliga gärningsmän.